Låt oss be. Herre vår Gud, hjälp oss att lyssna då du kallar oss och ta väl vara på den tid du ger oss. För din stränghet bävar vi, på din godhet hoppas vi. Förbarma dig över oss för Jesu Kristi skull. Amen. Så lyssnar vi till dagens texter och vi börjar hos Jesaja i det femte kapitlet och den första versen. Och där lyder de heliga orden så. Nu vill jag sjunga om min älskade sång om hans vingård. Min älskade hade en vingård på en bördig bergskulle. Han grävde upp den och rensade den från stenar och planterade där ädla vinstockar. Han byggde ett vakttorn mitt i den och högg ut ett presskar. Sen väntade han att den skulle bära äkta druvor, men den bar vilddruvor. Och nu Jerusalems invånare och juda män, döm mellan mig och min vingård. Vad kunde mer göras för min vingård än vad har jag gjort för den? Varför bar den vilddruvor när jag väntade att den skulle bära äkta druvor? Jag vill nu låta er veta vad jag ska göra med min vingård. Jag ska ta bort stängslet och den ska bli ödelagd. Jag ska bryta ner muren och den ska bli nedtrampad. Jag ska ödelägga den. Ingen ska beskära den eller gräva i den. Men tistel och törner ska komma upp. Och jag ska befalla molnen att inte låta det regna på den. Herren Sebaots vingård är Israels hus och juda folk hans älsklingsplantering. Han väntade laglydnad men fann blodiga lagbrott. Han väntade rättfärdighet men fann skriande orättfärdighet. Så hör vi också episteln från Romarbrevet 11 och 17. Om nu några av grenarna har brutits bort och du som är ett vilt olivträd har blivit inympad bland dem och fått del av det äkta vinträdets feta rot, då ska du inte förhäva dig över grenarna. Men om du förhäver dig ska du veta att det inte är du som bär roten utan roten som bär dig. Nu invänder du kanske att grenarna bröts bort för att du skulle ympas in. Du har rätt. För sin otro skull bröts de bort, men du står kvar genom tron. Var inte högmodig utan lev i fruktan, ty om inte Gud skonade de naturliga grenarna, ska han inte heller skona dig. Se här Guds godhet och stränghet, hans stränghet mot dem som föll, hans godhet mot dig om du blir kvar i hans godhet, annars blir också du borthuggen. Men även de andra kommer att bli inympade om de inte blir kvar i sin otro. Gud har ju makt att ympa in dem igen. Ty om du har blivit borthuggen från det vilda olivträd som du av naturen tillhörde och mot naturen har inympats i ett äkta olivträd, hur mycket lättare kommer då inte dessa naturliga grenar att ympas in på sitt eget olivträd? Upplyft era hjärtan till Gud, hör dagens heliga evangelium, så skriver evangelisten Lukas i det fjärde kapitlet och från den 23 versen. Jesus undervisade i Nasarets synagoga. Då sa han: utan tvekan kommer ni att vända detta ordspråk mot mig. Läkare, botar dig själv och säga: vi har hört allt som hände i Kapernaum, gör det också här i din hemstad. Och han fortsatte: amen, säger jag, ingen profet blir erkänd i sin hemstad. Jag säger er sanningen. Det fanns många änkor i Israel på Elias tid då himlen var tillsluten i 3 år och 6 månader. Och då kom en stor hungersnöd över hela landet. Ändå blev inte Elias sänd till någon av dem, utan bara till en änka i Sarepta i Sidons land. Och fast det fanns många spetälska Israel på profeten Elisas tid, blev ingen av dem renad utan endast Naaman från Syrien. Alla i synagogan blev ursinniga när de hörde detta. De reste sig upp och drev honom ut ur staden och förde dem ända fram till branten av det berg som deras stad var byggd på och ville stöta ner honom. Men han gick rakt igenom folkhopen och vandrade vidare. Ja, helige Fader, var ditt ord till oss. Helga oss i sanningen. Ditt ord, evig sanning. Amen. Rubriken idag är ju förspillda tillfällen. Jag har alltid tyckt det är en så ruskig rubrik. Man kan gräma sig över att ett tillfälle har gått förbi, någonting man har missat, något som man verkligen vill ha haft, och så missar man det. Så onödigt. Om man bara hade varit lite mer observant. Om man bara hade tänkt sig lite mer för. Så kan vi slösa bort saker och ting och så är de borta. Och så är det inte säkert att vi någonsin kan få tag i dem.
Det kan ju vara synder vi gör som ödelägger mycket vårt liv, som inte kan göras ogjort. Synder kan ju bli förlåtna, det är sant. Men deras följder kan vi få dras med hela livet. Synder kan ju vara som om vi slår spikar i taket. Man kan dra bort spikarna, men hålen sitter kvar. Sviten efter synderna. Patriarken Jakob, han upplevde ju när han var 130 år att hans dagar hade varit få och onda. Tänk att man kan uppleva att livet har varit kort när man är 130 år. Men varför hade han så många onda dagar i sitt liv då? Han blev ju i alla fall ett benådat Guds barn. Jo, jag tror att det var hans liv innan hans omvändelse. Följderna av det livet, det följde honom hela livet. Inte minst för att han hade gett sina 12 söner ett så dåligt exempel på hur livet ska levas med alla sina bedrägerier. Han hade varit en dålig läromästare och följderna av det varade hela livet. Så kan vi undra, ni som är äldre, vad är det ni har slösat bort särskilt i livet då? Har ni tänkt på det? Vad är det för tillfällen som är förspillda i era liv? När jag tänker tillbaka så är det nog att jag tog väldigt dåligt vara på tiden i min ungdom. Jag slösade bort tiden. Men det hade ju med en sak att göra, nämligen att jag inte var frälst. Och hur ska den som inte är det kunna ta vara på tiden rätt? Då leker ju bara världen i hågen, även om man naturligtvis ändå vill till himlen. Och så används tiden till meningslöshet i stor grad. Meningslösheter som roar oss. Det är många tillfällen vi kan missa. Men det största är ju att mista frälsningen, förlora tillfället och bli räddad. Det naturliga för oss människor efter syndafallet, det är att vi försöker släcka vår törst i den här världen. Vi kan tänka på den kvinnan Jesus mötte vid Sykars brunn. Det hade hon gjort. Och så mötte hon Jesus. Och han säger att om hon visste vem han var skulle hon bett om levande vatten som inte tar slut, som släcker törsten för evigt, som blir en källa i hennes inre. En källa som finns i sorg och glädje, i ålderdom som i ungdom, i död som i liv. Den källa som håller själen frisk och glad till evigt liv. Jesus har det här vattnet. Kände du honom så bad honom och han gav det. Och kvinnan med Sykars brunn, hon tog vara på tillfället. Många gör inte det. Det är inte så länge sedan jag träffade en ung människa uppvuxen i en kristen familj som vaknade upp över sin situation. Och kanske frågade för första gången och tänkte att jag kommer nog aldrig till himmelen. Det blev en oro i hjärtat. Men jag vet inte om det blev mer. För ofta stannade bara där. Det blir ett förspilt tillfälle. Det blir inte en hjärtats bön att ge mig det vattnet som kan släcka min törst. Utan så fortsätter jag släcka det själv här i världen. Den gammaltestamentliga texten var ju från Jesaja. En sång om en vingård som hade alla förutsättningar att bära frukt. Israel var ett privilegierat folk. De var bärare av löftena. De hade templet. De hade Guds ord. De var Guds folket i gamla testamentet. Det var de som skulle vara Guds folk. Vandra som Guds folk. De var som en vingård. En vingård anlagd på ett lämpligt ställe. Ett bördigt ställe. En bördig kulle. Marken var omgrävd. Stenarna borttagna. Och så planterade Herren ädla vinstockar. Han byggde vakttorn för att den skulle vara beskyddad. En hög mur som skydd runt den och prästkar där man kunde göra vin. Vakterna, det var präster och profeter som skulle vara väktare. Ja, det är Israel Jesaja talar om. Men det kunde precis lika väl vara om oss i Sverige. Få länder har fått så mycket välsignelse av Gud, så många väckelser. Guds ord var inte obekant för någon. Lagstiftningen byggde i stort på Guds ord. Och nu bärs det nästan bara vildruvor. Det är ett djupt vemod i den här sången. Det finns ingen profetia mer. Bara klagan och domens hotelse. En klagosång över folkets otacksamhet för Herrens välgärningar.
Den ligger ju på en bördig plats. Den är rensad från stenar. Den är uppgrävd. Alla förutsättningar för en bra skörd. Och så satte han ädla vinstockar. Och det är också vakttorn som skyddar den. Där prästkar. Och så väntar Herren på skörd. För allt som är gjort kan göras. Det går inte att göra mer. Och så blir det bara vilddruvor. Sura små druvor som är helt odugliga. Så är det i våra liv. Där finns alla förutsättningar för att Herren skulle vänta bra skörd i våra liv. Vi har Guds ord. Vi är inte okunniga. Vi har ju hört. Och så vänder sig Herren till judamän och Jerusalems invånare. Döm själva. Vad mer kunde jag gjort för min vingård som jag inte har gjort? Vad mer kunde Gud ha gjort för dig? Och så låter de själva vara sina domare. Varför bär den vilddruve när jag väntade att den skulle bära äkta druvor? Där fanns ingen omvändelsens frukt. Vi vet hur det var folket avföll gång på gång. De dyrkade gudar av trä och sten. De offrade sina barn åt Moloch. Moloch, det var ju en stor staty som var ihålig. Det brann en eld i den och där kastade man in de små barnen under mycket larm så ingen skulle höra hur de skrek. Det var vilddruvor. Och vi kan ju ta det som jämförelse med oss. Vi dödar de ofödda på sjukhus. Vi hör inte heller hur de skriker. Men skriket hörs i himlen. Och så är det så lätt att skjuta skulden på de som arbetar med aborter på våra sjukhus. Eller regering och riksdag som bär ansvaret för lagstiftningen. Men vi förstod kanske inte vår besökelsetid. Vi kanske skulle lära lite av de aktivister som vi kan höra om från Amerika så mycket ont om. När de går in på ett sjukhusområde för att försöker tränga sig in i en operationssal så har de ett motto, ett valspråk som de talar om för alla. Och det är att vi kommer inte för att döma. Vi kommer inte som fariseer. Vi kommer inte hit för vi tror att vi är bättre än andra. Vi kommer hit för att vi är de skyldiga. Det var vi som var kallade att vara världens ljus och salt. Om vi hade varit det, om de kristna i Amerika hade varit det, så hade aldrig det här kunnat ske. Så är det vi som är de skyldiga och vi har kommit hit för att göra bot. Vad är mer att göra för min vingård? Frågan gäller inte bara Judas män, den gäller oss alla. Allting är berett och allting är färdigt. Det gäller dig. Vad mer kan Herren göra för dig? Kan han göra mer än han har gjort? Du som ännu inte har omvänt dig. Du som lever ditt eget liv. Ingen kärlek till Herren. Ingen försakelse. Bara vilda druvor. Bara världslighet och likgiltighet. Det är det allra värsta. Ni kommer ihåg profeten Jona som fick ett uppdrag. Han fick ett budskap från Gud och så flydde han. Han köpte biljett till en båt som gick åt helt annat håll än det Herren ville. Det var naturligtvis inte bra. Det förde med sig mycket elände för Jona. Men han kunde gjort det som var mycket, mycket värre. Än att fly från Gud, och vet du vad det är. För vad betyder det att han flydde från Gud? Det betydde att han tog Gud på allvar. Han tog Guds ord på allvar. Det var därför han flydde. De flesta de gör inte det. De flyr inte ens. För de tar inte Guds ord på allvar. De är bara likgiltiga. Och det är det allra värsta. Vad ska jag mer göra? Ja, vad ska Gud göra med likgiltigheten? Så har helt säkert också vi många, många förspillda tillfällen. Vi har tillfällen när vi skulle ha sagt eller gjort något som kunde vara till hjälp för människor att bli frälsta. Men så var vi för fega. Eller så var vi så andligt sömniga så vi märkte ingenting för att tillfället hade gått förbi. Och det var inte bara tillfälligheter. För det var ju gärningar som Gud hade berättat åt oss. Som det bara var att gå in i. Jag menar inte att man alltid ska tala med människor om Gud. Men när Gud har lagt till rätta för det skulle vi göra det. Men så blev det inte gjort. Ett förspillt tillfälle som kanske aldrig kommer tillbaka. Kanske den människan går förlorad på grund av min feghet eller sömnaktighet. Förspillt tillfälle. Mikael Vigilius, han har ju skrivit så bra om det här att vara vittnen i det sista numret av
nytt liv som har kommit. Judamän, de är tysta. Men Herren väntar ju inte heller svar på frågan. Han uttalar själv domen. Föraktad nåd hämnar sig strängt. Den Herren får sjunga klagosång över, kommer själv att få gråta. Och så kommer frågan. Vad skulle jag göra mer för min vingård än jag har gjort? Varför bär den vilddruvor? När jag väntade den skulle bära äkta druvor. Så är ju Guds församling också en Guds vingård som han har hängnat omkring med sitt ord och sina bud. Han har satt väktare, han har gödslat jorden, han har planterat. Och varför växer det så mycket vilddruvor? Vilddruvor som ju ändå ser ut som druvor, som har en bekännelse med de saknar liv. Och så blir det många sådana i Guds församling. Vi kan tänka på de 10 jungfrurna. 5 var sådana. Också de som väntade på brudgummen. De var vilddruvor. Får inte tala om hur många som helt lämnar vingården. De har inte ens ett sken av att vara druvor. Varför? Ja, Satan har så många sätt att bedra och förblinda människor. Så ser vi inte vad som är av värde. Man liknar Esau som sålde sin förstfödslorätt för en tallrik soppa när han var hungrig. Tänk att bara få göra som man vill, stilla sina begär. En tallrik soppa. Han hade ju vuxit upp i samma familj som Jakob. Och han såg ändå inget större värde i förstfödslorätten. Det var ju rätten att vara Guds barn. Men sen en dag när han var äldre, då såg han. Och då grät han och då bad han om välsignelsen. Men det var för sent. Tillfället hade gått förbi. Ett förspilt tillfälle och ett förspilt liv. Man kan missa målet med sitt liv. Och missar man målet så är allt förlorat. Så är man en förlorare i evighet. Det här livet är ju så kort. Det är som man rök, läser vi i Bibeln. Det är som när vi tänder en tändsticka. Och så blir det en liten rök omkring den. Och så skingras den på några sekunder, så är röken borta. Så är livet när vi ser det mot evighetens längd. Och ändå har det så stor betydelse, för under det livet bestäms vad vi ska tillbringa evigheten. Men också här består inte tillfället alltid. Vi vet inte hur länge en människa har tillfälle att omvända sig till Gud. Gud kallar inte en människa hur många gånger som helst. Vad ska jag så mer göra med min vingård, frågar Gud. Jo, han ska ta bort stängslet och den ska bli ödelagd. Vi ser det i vårt land, det har varit ett stängsel. Guds ord och Guds bud har fått styra till en viss del i alla fall. Men nu är stängslet borta. Nu får man gifta sig fast man är av samma kön. Ofödda barn dödas på våra sjukhus i 10 000-tal om året. Stängslet är borta. Men den ska bli ödelagd, säger också Gud. Muren ska brytas ner och den ska bli nedtrampad. Ingen ska gräva eller skära i den. Ingen ska där längre predika Guds ord och bara falska profeter som predikar att allt är väl. Det ska bara växa tistel och törne. Inget regn ska komma. Inga tårar ska gråtas över några synder där och så blir allt ödelagt. Så blir det till sist när ondskan har nått sin fulländning på hela jorden. Hela jorden uppbränd i eld. Då är tiden slut. Och Gud skapar en ny himmel och en ny jord där rättfärdighet bor. Herren sparade inte sin käraste plantering i Juda och Jerusalem. Då kommer han inte heller spara den fallna kristenheten från hedningarna som Paulus talade om i epistel. De äkta grenarna bröts bort för de var torra. De torra bryts av. De levande kan man böja, de bryts inte. De bröts bort för sin otros skull. Men du står kvar genom tron. Om du blir kvar i hans godhet, annars blir också du borthuggen. Folket hade ju varit borta i fångenskap. Nu hade de fått komma tillbaka till sitt land. Nu hade de bott där många 100 år. Men nu var de igen ett folk som vandrade på egna vägar. Och så kommer Jesus dit. Nu har de sitt sista stora tillfälle. Nu har de den stora möjligheten. Jesus kommer nu till Nasaret. Där har de hört om allt som Jesus har gjort i Kapernaum. De har hört alla under som har skett där. Och de är säkert glada att han kommer till Nasaret. För nu väntar man sensationer i Nasaret.
Jesus har verkat en tid. Hans verksamhet är väl känd. Ryktet har spritt sig. Och så kommer han till sin uppväxtplats. Nasaret som ligger vackert på en bergsluttning med sina vita hus. Jesus hade i synagogan läst texten om ett nådens år från Herren. Dess hänsyftade ju på jubelåret som inföll var 50:e år. Det året skulle ge frihet till de som blivit slavar. Det skulle ge tillbaks vad som hade tagits från människor. Det skulle ge lycka och frihet till de små och fattiga, kan vi säga. Och så står Jesus där. Och så förkunnar han att nu är det här nådens året från Herren. Och det har kommit med honom. Nu. Nu ges frihet för syndens och dödens trälar. Världen är ju verkligen full av trälar bundna i världen i synd. Så var det ett ljuvligt erbjudande Jesus kom med. Frihet för fångna och syn för blinda. Och först reagerade människorna med entusiasm. De förundrade sig över de nådens ord han förkunnade. Men så kom det tragiska. De kom ihåg vem han var. Han kommer ju härifrån. Han är ju bara Josefs son. Snickaren. Och Jesus han avslöjar vad befolkningen tänker. Vi ser det när han refererar till ett ordspråk. Att läkare botar dig själv. Vi har hört om de gärningar du gjorde i Kapernaum. Gör också de här i din födelsestad. Och meningen är tydlig nog. Om du gör det ska vi tro på dig. De vill först se Jesus stå fram med yttre glans och makt. Innan de vill ta hans ord på allvar. Och så säger Jesus det han säger på fler ställen. Att ingen profet blir godtagen i sin hemstad. Och så berättar han en sanning som skär i deras sinnen och hjärtan. Genom att hänvisa det till det som föregick på Elias och Elisas tid. Genom det profeterar han om att hans eget folk ska förhärda sig. Så att evangeliets ord och kraft ska gå till andra folk. På den tiden var det två hedningar som fick dela Guds välsignelse. Den spetälske Naaman och änkan i Sarefat i Sidons land. Bägge bodde utanför landets gränser. Så kan vi undra. Varför talade Jesus så till synes hårt och provocerande? Men de följande verserna visade. Beskrivningen av den rasande ondskan som inbyggarna Nasaret la för dagen visar att det var ett nödvändigt tal. Men tänk så fint det verkade först ju. Tänk om Jesus hade bedragit sig. Om han inte hade provocerat dem. Då hade ondskan varit dold. Då hade den aldrig kommit fram. Ingen hade vetat om den. Tänk om Jesus hade gjort något stort under bara i Nasaret. Då skulle allt sett så vackert ut på ytan. Alla skulle ha varit positiva till Jesus. Yttre beröm och tack för goda ord. Det har ingen betydelse för Gud när människohjärtat fortfarande är oomvänt och fullt av högmod. Och här skalar Jesus av yttre talesätt. Hans ord tränger genom märg och ben. Han talar inte för att göra människorna till lags. Han talar för att få dem att erkänna sanningen oavsett hur bitter det må vara att höra den. Så kan vi också idag se människor som i början kan verka fulla beröm över en förkunnare som förkunnar nåd och förlåtelse. Men berömmet kan förändra sig om ordet gör en klar skiljelinje mellan de saliga och den stora oanvända skaran. När skiljet mellan tro och otro blir klargjort och så kommer missnöjet. Han bara dömer oss blir det sagt, precis som människorna kunde säga i Nasaret. Han bara dömer oss ju. Det är i det här kapitlet ett oändligt avstånd mellan några verser. Mellan begeistringen som människorna först hade hört över de nådens ord han förkunnade och när de sen drev honom upp på berget för att stötta ner honom. Vi vet inte säkert om det var det stup man idag tänker, så väl var det lång väg från synagogan i Nasaret upp på berget. Men nu fick då folket i Nasaret ändå ett under, för det synes ju som Jesus använde sin gudomliga makt att skapa rädsla som fick dem att ge honom fri väg. Han gick rakt igenom folkhopen. Den dagen i Nasaret gick ordet i Johannes evangeliet 1:11 i bokstavlig uppfyllelse. Han kom till sina egna, men hans egna tog inte emot honom. Från den dagen stannade han i Kapernaum. Ett förlorat tillfälle.
ett nådesbesök utan motstycke för folket i Nasaret. Jag vet inte om Jesus kom tillbaka med till Nasaret, möjligen en gång. Det var deras nådebesök och det blev avvisat. Det är så lätt att avvisa nådebesöken. Man kan hänga upp sig på så mycket. I synnerhet när det uppenbaras i hjärtat som man inte vill se. Det var ju bara han. Det var ju bara han som förkunnade syn för blinda och frihet från synden och döden. Men så var det ju det. Det var ju inga som behövde frihet i Nasaret. Där fanns inga blinda. Där fanns inte syndare. De trodde de redan var fria i sitt syndarliv. De trodde de såg så bra. De gick ju i synagogan och de hörde på Guds ord. Och så gick tillfället ifrån dem. Så är det när vi läser dagens texter, ett sorg och ett vemod över de som inte tar sitt tillfälle, de som går förlorade. Och Jesu handlande i synagogan i Nasaret, det var ju också av omsorg om dem. De som trodde de var så goda som ingen hjälp behövde. Deras hjärtan var fyllt av hat och otro. Och det är det som Jesus uppenbarar i Nasaret. De behövde verkligen frälsning. Men de ville ha ett under istället. Det är väl inte du som inte är nöjd med det sätt Jesus uppenbarar sig på. Han kanske uppenbarat sig för dig genom skröpliga människor. Människor som du kan hitta hur många fel som helst hos. Du ville kanske det var felfria människor som lyste för dig. Men blir du själv en kristen så blir du också långt ifrån en felfri människa. Bara en människa som lever av nåd här i världen. Och så kommer Jesus till oss idag igen genom sitt ord. Men det kanske är någon som begär mer. Ett under, sensationer och så tillfället borta. Idag om du hör Herrens ord så ska du inte förhärda ditt hjärta. När han då kommer till oss idag så är det lika odramatiskt som när han kom till Nasaret som Josefs son. Vem behöver bry sig om honom? Vem behöver ta det på allvar som står i Bibeln? Ja, så kan tillfället gå förbi. Låt oss be. Ja, så tackar vi Herre att du kommer. Du kommer till oss som du kom till synagogan i Nasaret. Du kommer så enkelt. Hjälp oss Herre då att se. Se det de inte kunde se i Nasaret. Se vem du är. Du som uppenbarar våra hjärtan för oss. Du uppenbarar det vi inte vill se. Men du vill också ge förlåtelse och nytt liv. Ett evigt liv. Du vill ge det vatten som släcker törst för evigt. Och så ingen av oss förlorar tillfället då du kommer till oss. Amen.